Hej allesammans, välkomna till det här seminariet. Jag som ska leda detta heter Katarina Rolfsdotter Jansson och jag är moderator och föreläsare och jobbar med stark fokus på hållbar utveckling. Och innan vi börjar så måste jag upplysa er om att seminariet filmas och sprids i sociala medier så att ni ska vara medvetna om det. Så, vi ska ha ett panelsamtal här idag. Vi ska borra lite djupare kring det här med energi. Otroligt viktig fråga för att nå ett klimatneutralt samhälle såklart. Och det som vi inte kan återvinnas i vårt samhälle vad det gäller avfall återvinns ju som energi. Samtidigt så är det så att när vi pratar om grön energi så pratar vi oftast ganska mycket fossilfri. Och då hamnar vi genast i plastfrågan. Hur förhåller vi oss till plast och förbränning etc. Så den fråga vi ska borra lite djupare idag är här är, har återvunnen energi en plats och på vilket sätt i det cirkulära systemet? Så, vi börjar direkt med att bjuda upp panelen och här hos oss idag har vi Anders Östlund som är vd för Öresundskraft. Varmt välkommen upp. Vi har Åsa Togrö som är hållbarhetsansvarig på hela Skanska. Det känns underbart. Grön utvecklingschef kanske man kan kalla det lite slarvigt. Det går bra. Vi skulle haft Ingela Hittula, eller det kom... Där är du! Underbart! Har du fått någon mikrofon? Snabbt bort i båset. Så får du komma sen. Vi har Mikael Karlsson på plats, vet jag. Vad har vi Mikael? Välkommen Mikael. Du är expert i miljömålsberedningen och medarbetare 2050. Och Mikael är ju också filosofidoktor i miljö- och energisystem. Välkommen. Tack. Så, jag tänker att jag ställer mig gärna på flanken så att jag kan se er allihopa från så att jag har koll på er. Så kommer Ingela upp här också. Välkommen Ingela Hittula. Du är alltså från Naturvårdsverket där du är biträdande avdelningschef på samhällsavdelningen. Så, du kan komma närmare andra så får alla plats vid bordet. Ja, Ingela, vi börjar med dig. Det råder lite förvirring, lite begreppsförvirring kanske man skulle säga kring den fossilfria och för den delen även klimatsmarta energin. Vilken terminologi använder ni på Naturvårdsverket? Ja, alltså vi har ju ett politiskt satt mål på att vi ska vara fossilfria 2045. Ja. Mm. Så fossilfri tycker jag är bra. Det är det som råder det politiska målet. Och, det, ja. Och om man tittar då på fjärrvärmen så kommer ju 20% av fjärrvärmen kommer ju från avfallsförbränning. Generellt i Sverige om man tittar nationellt. Och avfallsförbränningen löser ju många samhällsproblem. Men så samtidigt så får vi titta på avfallsförbränningens roll i det klimatsmarta samhället. För allt vi bränner är ju inte fossilfritt. Hur ser du på det? Ja, alltså det gäller ju att tänka på i flera led. Vi har en verklighet nu där vi har ganska stor del fossil plast och avfall. Medan vi tänker att fossilfritt gäller ju alla, att vi ska jobba uppströms med att inte ha fossilbaserade ämnen i vårt samhälle. Så att vi får tänka på både kort och lång sikt. Att nu fyller ju avfallsförbränningen och energiåtervinningen en funktion i det. Men att det är väl inte det vi ser på sikt. Så det handlar om en utfasning och det får vi bara lite djupare i. Peter Engström, för tusan. Jag glömde Peter. Hur kan man glömma en paneldeltagare? Det var faktiskt ett jobbigt. Du sitter här i blyg och tyst. Vad tänker du när du hör Inglas svar? Nej, men det är ju rätt. Va? Vi har ju en utmaning idag och vi har en resa mot ett hållbart samhälle. Målsatt av EU till 2035 och av Sverige till 2045 i det fossilfria. Så det är klart att det är en utmaning. Men alltså, fossilfritt idag är ju en tuff utmaning för oss som tar hand om brännbart avfall i alla fall. Och Peter Engström är alltså vd på Sysav. Det är viktigt att poängtera. Mikael? Kan man säga att vi har byggt in oss i system som inte är riktigt hållbara när det gäller fjärrvärme? Vad säger du på den frågan? Ja, alltså först så det här med begreppen, bara en kommentar på det. 2045 är ju målet, men det svenska målet är netto noll utsläpp 2045, vilket är minus 85%. Och så ska man lösa resten på ett sätt som jag inte vet. Men
Alltså fossilfritt är bra, men det kan ju även innehålla förnybart som ger påverkan på klimatet. Så det gäller ju att liksom få ner utsläppen. Och det gör man ju i huvudsak med förnybart och effektivisering och sånt. Nej, men jag tycker inte... Alltså fjärrvärmen har gjort en väldigt stor nytta och gör en väldigt stor nytta ur ett klimatperspektiv. Vi har ju kunnat fasa ut oljan tack vare fjärrvärmen, och biokraftvärmen ger ju också el idag. Då kan man fundera på hur blir det på längre sikt om vi får elektrifiering i allt fler system. Då tror jag fortfarande att kraftvärmesystemen är bra, den infrastruktur som finns och som kommer vara viktig under ganska lång tid framöver också. Vi vill inte gå tillbaka till ett system där vi värmer med el, även om det skulle vara liksom förnybart genererad el, så finns det begränsningar, tror jag, i hur mycket vi kan klara av på det sättet. Men Peter, om man tittar då på fjärrvärmen, varför kommer resten som inte kommer från avfallsförbränning, det vet du? Ja, cirkus. Man kan väl säga ungefär 50% är återvunnen energi, där bland annat vi räknar in avfallet också som återvunnen energi med sina 20%. Ja. Sen är det väl ungefär 40% biobränslebaserad energi i systemet och mindre än 5% fossilt. Ja. Ungefär så i stora drag. Mm. Och ni som sitter här, vi tar jättegärna frågor, så dyker det upp frågor under tiden ni hör panelen lägga fram sina synpunkter, så bara spara dem så tar vi dem lite mer på slutet av seminariet, så ni är med på det. Anders Östlund, Öresundskraft jobbar ju jättemycket med industriell symbios. Och hur ser du på fjärrvärmens roll i skapandet av ett mer klimatsmart energisystem utifrån din roll? Men man måste komma ihåg vad fjärrvärmen är. Fjärrvärmen är liksom en möjliggörare. Det är grunden i ett ekosystem där man kan ta en resurs och göra det till en tillgång för någon annan. Och avfallsförbränningen är en sån del. I vårt fall så använder vi fjärrvärmen jättemycket för att ta tillvara på industriell spillvärme som vi då säljer till fjärrvärmekunderna. Och via det ekosystemlösningen så finns det industri i Helsingborg som faktiskt är livskraftig, som inte hade funnits annars. Och samtidigt kan vi tillhandahålla en jättebra, klimatsmart uppvärmningslösning. Så jag tror man måste liksom koppla bort fjärrvärme lite från det. Det är en teknik och ett ekosystem som löser så många olika typer av miljöproblematiker, samtidigt som det faktiskt ger kunderna en konkurrenskraftig värmelösning. Men vad ser du kan förbättras då? För vi behöver ju komma ner rejält. Det finns ju massor med saker som måste göras kring uppvärmning, och en just nu tycker jag den största utmaningen är att hantera fossilplast. Den måste bort ur alla typer av system, inte minst i uppvärmningssegmentet då. Så där måste man hitta lösningar, och då måste man kunna ersätta den fossila plasten helt enkelt. Fjärrvärmens perspektiv ska man kunna göra det här otroligt enkelt för sig, att vi tar inte emot fossilplast. Men då måste vi ha möjlighet att sortera ut den. Ja, som är för man vill flytta det till den som faktiskt äger det problemet. Men det är ju ingen lösning. Vad gör vi av den plasten då? Så på något vis måste man klara av att hantera många problem samtidigt. Och det är det som är fjärrvärmens fantastiska fördel. För även om vi nu slutar producera plast så kommer vi att ha plast i systemet som cirkulerar runt i årtionden framöver. Det som inte kan materialåtervinnas, det är inte så att vi materialåtervinner all plast. Vad ska vi göra med den då? Och vilka alternativ finns det nu och framöver att förhålla sig till vad det gäller plasten som ett både avfall och resurs? Någon? Vem som vill? Ingela? Ja, plasten är väl som... vi tänker att vi behöver komma högre upp i avfallshierarkin, och det bästa avfall är ju det som aldrig uppkommer. Att vi behöver tänka väldigt mycket kring konsumtion. Kan vi begränsa användningen, använda mindre mängder? Alltså det är ju där vi behöver börja. Att vi kanske inte behöver allt det vi använder idag. Och sen är nästa steg en betydligt bättre återvinning. Återvinningsbara material, oavsett om det är plast eller någonting annat. Och att vi försöker hitta system för utsortering och återvinning. Och sen kommer det ju ett nästa steg då. Då vi behöver energi och el. Och då är ju förbränning och elproduktion en
ett steg där det blir liksom ytterligare en, ett värde med det här. Men minskad användning är ju absolut det första. Och så? Ja, en liten betraktelse är att jag tycker att plasten är, det är någonting vi har fått omvärdera totalt de senaste bara 2 åren. Mm. Från att ha varit ett oproblematiskt material som man använde till höger och vänster hur som helst i alla möjliga sammanhang, så har vi äntligen fattat grejen. Plast är liksom det, det som jämför med något högvärdigt inom energibranschen. Det är någonting vi ska hantera med omsorg och bara använda där det absolut behöver användas, där vi inte har alternativ. Vi behöver också börja på något sätt kunna spåra plastkvalitet genom hela kedjan, så att vi vet vad vi ska beställa för typ av plast, vad den ska användas till, och så att det finns en typ av koppling till hur den ska hanteras. Mm. För plast är liksom inte en grej utan massa olika plastsorter som alla behöver hanteras olika tyvärr. Mm. Men jag tror det är bara att ge sig in i det här. Vi måste lära oss mycket mer om plast, och vi måste ha ett helt annat angreppssätt och inte betrakta plast som något billigt skräp. Det är det inte. Nu har vi fått Anders Forsgrupp. Ja, det är ett resurssystem som du säger på något vis. Jag hakar tag i det du sa, Ingela, om de här tidsperspektiven. Jag tror också tror det är viktigt att se på det. Över tid, den dagen vi har det fullskaliga solsamhället, det kanske kan skörda sol otroligt enkelt, då kan vi slösa med, då kan man ta bort många av de infrastrukturer vi har idag. Men fram tills dess så måste man ha fokus på de två extremt svåra frågorna att lösa. Det är klimatproblematiken och det är resurshushållningen. Och då får man gräva lite där man står. Jag har varit med på helt fantastiska debatter om vad man ska göra med den svenska fjärrvärmen. Men det vi skulle göra det är att köra den till England. Mm. De har ett gigantiskt problem att hantera sitt avfall, men de har också ett gigantiskt problem kopplat till miljöpåverkan från uppvärmning. De kör fossilgas idag. Mm. Och sen håller vi på nästan säga att men vi tar bort fjärrvärmen i Sverige, för det kommer bli en cirkulär ekonomi om några år där vi inte behöver ha den typen av uppvärmningslösningar. Jo, men vi är ganska långt därifrån, så låt oss fokusera på de problem som måste lösas i närtid. Och de är men gigantiska. Ha det långa målet. Absolut, jobba med det samtidigt. Mm. Man måste kunna ha fler bollar i luften. Mm. Men kan man kräva fossilfri fjärrvärme och samtidigt slänga plast i soptunnan? Det är många som gör det. Ja. Ja, det kan man. Ett tag till. Ett tag till. Mm. Peter? Nej, alltså jag tänkte på det också, att kortsiktigt så behövs ju omhändertagandet av plaster som är både farliga och giftiga och allt vad de nu är, och det tror jag vi är överens om. Men det man pratar om annars, om vi skulle sluta och kasta plastet och elda upp det, så finns det de som pratar om att stoppa det i celler så länge tills vi kan ta hand om det på ett bättre sätt, alltså gräva ner det i deponier och göra celldeponier. Problemet med den plasten som vi inte kan återvinna idag är att den är både smutsig förorenad, och det följer med rätt mycket biologiskt material. Så när man gör den typen av celldeponi så får du ändå en hel del metangas som, även om du är duktig på att fånga den, släpper ut väldigt mycket klimatgaser till atmosfären, plus att det är en brandrisk. Så att alternativet till att ta hand om det genom energiutvinning tror jag är rätt så svårt i det korta perspektivet. Även om det finns förslag som är uppe och bubblar, men jag ser inte riktigt hur det ska praktiskt kunna fungera. Är det någon som vet hur mycket av den svenska plasten i systemet som kan återvinnas? Och som återvinns snarare i dagsläget? Mycket lite. Mycket av det som samlas in idag hamnar ju i slutändan i någon form av energiåtervinning, tyvärr. Och det går naturligtvis att göra mycket mer med det, och det ska vi göra. Det är ju high priority, högsta prioritet ska jag säga. Ja, och jag tänker nu att jag tittar på EUs nya mål. Man tog ju målen här som rådet godkände i maj, va? 55% av plasten från hushållen ska vi återvinna 2030, tror jag det var. 2030, va? Och det säger det ju någonting. Varför är det inte 100% där? Varför är det bara 55? Jo, därför det, och det är det verkligt återvunna som man har satt som mål. Inte det man samlar in, utan det man verkligen återvinner och för tillbaka i det cirkulära ekonomin. De andra 45% bör vi fortfarande ta som hand på något sätt då. Och då tror jag att här ser jag i alla fall en tydlig signal att det finns en respekt för hur gör vi det, och det rejektet som kommer från även långt drivna materialsorteringsprocesser och plastsorteringsprocesser, så kommer det att finnas ett rejekt som behöver tas hand om på något sätt som är förorenat och smutsigt eller inte möjligt att återvinna. Så. Hur ser ni på biobaserad plast då? Jag pratade med en representant för Håll Sverige Rent igår, och hon tyckte att det var en styggelse. Folk trodde att man kunde slänga det i med naturen, att det bara liksom löstes upp och det var inget problem alls. Hur ser ni på biobaserad, Mikael, biobaserad plast? Ja, men det, man kan, alltså du sa förut så här, när vi ska göra oss av med plasten. Nej, det ska vi absolut inte göra.
Men plast är inte en sak, det är ungefär som att säga kemikalier. Vi består av kemikalier, vi behöver ganska många sådana också. Och så, utan det beror ju på vad man använder det till. Och det viktigaste är att börja väldigt långt uppströms, eller hur man ska säga, på, liksom den som sätter en produkt på marknaden eller importerar måste fundera på vad den här är gjord av. Och då ska vi inte ha fossil råvara på sikt. Vi ska bli av med de fossila råvarorna så fort som möjligt. Och då givetvis de biobaserade mycket bättre. Men jag vill inte ha biobaserad DDT spridd på åker. Alltså varifrån kolmolekylerna kommer, om de är fossila eller förnybara, har ingenting att göra med giftigheten egentligen. Så att miljögiftsperspektivet måste in där. Och du sa så här, liksom plastfrågan, nu har vi förstått sen 2 år sedan. Nej, vi har förstått i 20 eller 30 år, så länge jag har hållit på med den här frågan i alla fall, så har plasten varit uppenbart problematik. Men när REACH-förordningen växte fram för över 10 år sedan om kemiska ämnen inom EU, då var det några företag som var där som var nedströmsanvändare. Volvo var med och sa så här, men vi vill inte ha de här gifterna från kemiindustrin för att hamna med våra bilar. Några andra sa att vi vill inte ha dem för att hamna med våra byggnader. Men återvinningsbranschen och avfallsföretagen överlag var ju inte alls med där och funderade på det uppströmsperspektiv som finns nu. Så det är det första, att gör produkter på med förnybara material utan farliga kemikalier och sen inte så komplexa så att de inte går att materialåtervinna. Sen måste man ha produkter som är hållbara, som är reparerbara, som man kan uppgradera istället för att byta hårdvaran på all elektronik så fort de byter något slags program på Microsoft. Så liksom, produkter måste hålla längre än konsumentgarantier. Det är jätteviktigt också. Sen måste vi få mycket bättre materialomhändertagande. Och det är klart att då ska vi inte cirkulera några varor med miljögifter. Då återintroducerar vi dem. Så att där måste kraven vara precis lika tuffa som på det jungfruliga. Och de är ju jätteslappa, de kraven. Sen om det inte går eller man snurrat runt det så länge så att liksom, material blir trött, då tar vi tillvara på energin. Och det kommer under överskådlig tid finnas ganska mycket. Men inte ens det biobaserade kommer räcka så som behoven ser ut idag. Så att vi måste ju minska energianvändningen, effektivisera energianvändningen överlag och satsa mycket mer på elektrifiering. Skogen kan inte räcka till allt. Så det är ganska uppenbart. Och vi måste gå till mycket, mycket mer. Istället för att prata om skogskubikmeter ska vi prata om värdet i molekylerna och göra mediciner och allt inte så. Så vi är väldigt långt ifrån en sån cirkulär ekonomi. Då finns det mycket som, alltså förbränningen tar hand om miljögifterna mycket bättre än en deponi och mycket bättre materialåtervinning där man inte rena material som går ut igen, och då det finns en stor fördel. Det verkar som det finns en ganska stor enighet kring det här i panelen. Jag tänker också i byggbranschen, ja. Så är ni noga, har blivit mer och mer noga kring just det som Mikael är inne på, det med toxiciteten i materialen. Men hur ser ni på plasten? Hur försöker ni minska plasten i er bransch? Det gör vi, men jag vidhåller nog ändå att medan ni säkert har varit på banan i 20 år så har gemene man inte varit på banan. Nej. I 20 år vad gäller plast. Och ni nickade, vad trevligt att ni gör det, håller med mig lite. Utan nu går vi in i faktiskt ett samarbete. Jag hoppas att vi får igenom vår finansiering här nu. Jag har faktiskt kollat att Sysav är med på det här och Kraftringen är med på det här, och det handlar om ett större utvecklingsprojekt som heter Framtidens avfallsbränsle. Och där kommer man att titta jättemycket på plastfrågan. Och då kommer vi att gå in på våra byggarbetsplatser och vi ska analysera avfall, vi ska gå in i detalj på vad det är för slags plast etc. Och det har vi inte haft resurser till innan. Vi har också varit lite lata. Vi har tyckt så här att vi är bäst i branschen på avfallshantering. Vi har många projekt idag som har noll avfall till deponi, och det låter fantastiskt och det är det också. Men det är ju inte bra nog med tanke på att vi inte har tittat närmare på plastfrågan. Så att för oss passar det väldigt väl in att vara en pytteliten del i det här stora, stora samarbetet och försöka tillsammans lösa denna pusselbiten som då i det sammanhanget är lite nytt ändå för industrin i alla fall, att ta detta på fullständigt allvar. Och ni på Skanska arbetar ju med klimatneutrala småhus initialt nu i varje fall. Ja. Och hur ser ni på fjärrvärmens roll där, hur den återvunna kontra fossilfria energin? Ja, alltså nu är det lite varning för att jag kanske hamnar lite definitionsnörderi här. Men vi har, vad gäller klimatneutralitet och räkna på klimatbelastning,
så finns det ju två läger idag, om jag ska hårdra det. Det finns LCA-gänget, livscykelanalysgänget. De betraktar avfallsförbränning som, alltså, varenda koldioxidmolekyl räknas in som en belastning. Sen har vi energibolagen med flera som kämpar emot och säger att nej, nu har ni fattat fel. Det är inte så här vi ska se på saken. Vi gör samhällsnytta, etc. etc. Vi återvinner energi och så. Så att det är två läger, och någonstans här försöker vi på Skanska lyssna på båda lägen och tänka att men herregud, vi skulle vilja att ni kommer överens, eller att vi alla når en definition så att vi kan jobba mot gemensamma mål och få in det i våra definitioner. För då blir det lättare när man sen ska räkna ut vad som är ett klimatneutralt småhus. Vad är det för drift vi ska räkna med? Det blir lättare i det perspektivet. Frågan är inte löst, men det finns lite förslag på agendan om hur man ska räkna för att alla ska bli nöjda. De hoppas vi på. Tack. Mikael? Men jag håller med om att plastfrågan rent fysiskt har flytit upp till ytan, och så får man använda det, det ger en hävstång, och det är klart man ska använda det. Det så, olika frågor kommer och går i miljödebatten från några år till några andra. Vi pratar om cirkulär ekonomi nu. Olof Johansson kallar det kretsloppssamhälle under Carl Bildts regering. Så vi pratar om ekologiska fotavtryck. Georg Borgström kallar det för spökareal i böcker på 50-talet. Men nya böcker, alltså nya koncept, nya, alltså, allt sånt där ger bränsle in i debatten. det är bra. Då får man använda det. Och den diskussion som blir. Och jag tycker precis som du att den här lägerbildningen är ganska olycklig. Jag tror ändå att många enskilda företag samarbetar mycket mer med varandra mellan material och energiåtervinning än vad branschorganisationerna har gjort. Man liksom grävt ner sig lite grann. Det är olyckligt. Och det gör att politiken faktiskt inte rör sig framåt särskilt mycket. Och man kan hitta samma sak i bioenergidebatten. Forskarna är överens om över 95% av alla fakta, och så är de oense om någonting, och det blir medialt intressant. Och hormonstörande kemiska ämnen, samma sak. Så här behöver liksom respektive sida skriva ihop sig och visa på inte minsta gemensamma nämnare som folk felaktigt alltid ska leta efter grundskolematematik, utan vi ska hitta största gemensamma nämnare. Och när den finns, då får politikerna möjlighet att kliva fram, och då kan det hända fler saker. Vem är emot producentansvar på textilier? Finns det någon här till exempel? Knappast. Nej, och jag har aldrig träffat någon som är emot det, men då blir det liksom inte av. För om näringslivet delas i branscher så kommer politiken lätt att delas, särskilt nu när vi har en sån här otroligt improduktiv blockcementering, även miljöpolitiken, där partierna annars håller ihop ganska mycket. Så här måste varje aktör liksom sträcka sig då. Då är det jättefint om ni står i mitten, så kan det vara en stepping stone som heter på svenska. Där kan alla få lite paus då. Det tror jag är viktigt. Men sen tänker jag också på energiaktörerna här. Det gäller att, det är lätt att säga, hur kan ni säga i politiken att vi inte ska ha några utsläpp 2045 om ni tillåter inflöde av fossilt plast? Det är klart att det pyser ut i andra änden. Absolut, det är en målkonflikt. Men lösningen kan då inte vara att säga att nej, vi ska inte klara målet, utan det måste vara att säga, men ta bort den fossila plasten då. Det är där man måste sätta in stöten. Och då är en del politiker har så här ryggmärgsreflex, vill inte förbjuda saker. Ja, men alla partier som är demokratiska i riksdagen backade upp reduktionsplikten. Det är faktiskt ett förbud stegvis till 2030 av fossila bränslen i delar av transportsektorn. På samma sak som man kan sätta mål då. När ska fossil plast vara borta? Stöt ni på en politiker, så fråga om vilket år ska den fossila plasten vara borta. Och det måste vara ett antal år före 2045. Annars för sen kommer det pysa till 2045 och sen stänger vi igen då. Tack Mikael. Ingela? Ja, nej, jag kan ju bara heja på. Det är väl det här jätteviktiga att hålla tanken på att vi gör vissa saker nu och vi har en skuld att ta hand om som vi ska göra något bra med så gott det går. Och sen så har vi ett långsiktigt mål på vad vi vill nå med 2045. Det gäller ju liksom att tänka i två horisonter, minst. Och det handlar ju annars om, varsågod. Nej, och sen måste det faktiskt vara rätt på riktigt. Det är ju det tråkiga när det handlar om retorik och inte om vad man faktiskt behöver göra. Det var ju, nu säger man att det snart är mer plast i haven än vad det är biomassa. Är det ett stort litet problem? Hur ska vi lösa det? Så jag tror också det är otroligt viktigt att man faktiskt törst fokusera, och tillbaka till tidsperspektivet. Vi har inte så lång tid på oss, om det nu stämmer det vi tror. Och då måste man faktiskt fokusera på lösningar som är rätt på riktigt. Och jag tycker det är sorgligt ibland när det går så många år med någon form av
politisk retorik och företagsretorik som faktiskt skapar suboptimeringar. Jag hoppas vi förbi det nu, det känns så. Och här måste vi få med oss allmänheten, för att apropå avfallshierarkin så måste vi också få allmänheten att förstå att konsumtionen påverkar avfallsmängderna etc. etc. Och hur kan vi nå fram där bättre? Har vi kommit någon vart överhuvudtaget, tycker ni? Vad säger ni? Jag tyckte att det här med, även om det kan låta litet och småttigt, men bara för att uppmärksamma frågan, så är ju det här med plastbärkassar en liten solskenshistoria. Och folk gillar ju det. Ja, det var inte så svårt. Nej. Och vi kom ju, Naturvårdsverket tog ju fram förslag om en avgift, och vi tänkte att det skulle vara, men dit kom vi ju inte, utan det blev det här informera om och fråga. Och folk gör det ju. Vi har ju minskat användningen av plastbärkassar jättemycket. Och nu kommer det fler och fler större aktörer att ta bort plastsugrör, och topsen ska inte ha EUs lagstiftning etc. etc. Men visst händer det otroligt mycket positivt. Om man bara tittar på den svenska sopsorteringen, som inte är perfekt, men som ju i många städer har gått otroligt långt. Alltså, så visst gör det många, många bra saker och stora framsteg. Mm. Hur ser ni på den nya lagstiftningen kring det utökade producentansvaret då? Att mer hushållsnära sortering, vad kommer det betyda, Peter? Nej, men alltså, i grunden så tror jag att det kommer bidra till en bättre sortering. Ja. Lättare att göra rätt har ju blivit ett av mantra som vi liksom använder nästan dagligen. Och det är klart att ökar vi kraven på att det ska vara tillgängligt och lätt för alla, oavsett om man bor långt upp i Norrland eller jag bor i Malmö eller så. Mm. Så det är klart att det kommer att bidra. Sen finns det ju kritik mot systemet också, men i grunden så tycker jag initiativet är väl gott. Mm. Det är absolut. Jag tror det kommer att bidra. Mm. Det finns ju en viss kritik mot avfallsberedningsbolag som säger att det ligger i ert intresse att elda sopor, att vi importerar sopor. Vad säger du? Ja, det är två frågor. Det ena är ju elda avfall överhuvudtaget, och det andra är importen eller mottagandet av avfall från andra länder. Mm. Och jag menar, vi har ju en viktig roll. Anders har varit inne på det. Alltså, det vi gör i vår avfallshantering, vi vill inte ta emot en massa brännbart avfall som kunde användas till något bättre, utan vi vill verkligen vara med och skapa ett samhälle där det vi tar hand om i våra pannor är bara det avfall som inte det går att göra något bättre av. Det vill säga rejekt från långt driven materialsortering, farliga och giftiga plastprodukter och annat som finns. För. Alltså rena restprodukter som inte det går att göra något bättre av. Det är viktigt. Sen så menar jag ju att det här med klimatet känner ju inga gränser, och miljöansvaret känner inga gränser, tycker jag. För jag tänker hemma hos oss i våra ägarkommuner så producerar varje invånare 500 kilo avfall som vi tar emot. Mängden. Ja, det minskar faktiskt lite nu. Vi har det som mål har också det? Tillsammans med kommunerna. Men det är inte det. Det är inte de 500 kilo det handlar om bara. Det handlar om de där tusentals kilorna som uppstår utomlands på grund av allt det vi köper. Ni vet världsnaturfondens Living Planet med 4,6 planeter som vi lever som om vi hade i Sverige. Det betyder att det uppstår en massa avfall utomlands. Och då kommer jag till importen att ja, om vi nu blir jättebra på att sortera ut material och göra det bästa möjliga av det, så öppnar vi också upp för att kunna ta emot utländskt avfall som inte går att göra något bättre av i våra anläggningar. Och vi gör det högeffektivaste i Europa. Vi har den absolut bästa fjärrvärmesystemen i Europa. Anders var inne på det. England har nästan inte börjat. Så här uppstår en dubbel nytta. Vi skapar mycket resurser tillbaka till samhället, och vi kan hjälpa Europa med importen. Jag ser absolut ingen konflikt i det, tvärtom. Och jag ibland tycker den här frågan just om införsel av avfall utifrån är konstig, samtidigt som vi gärna exporterar plast och kemiavfall utomlands. Jag tycker man ska liksom behandla avfall i det land där man är bäst på att göra det, med störst klimat- och miljönytta. Och just när det gäller brännbart avfall så är vi i Europatopp. Och det tycker jag vi ska vara också. Vi ska vara stolta över det till och med. Mm. Och sen? Ja, så nu, vi tycker ju så lika, så jag tänkte att jag måste sticka ut på något sätt. Det är bra. Och då tänker jag att jag kanske ska försöka röra mig bort lite från plastfrågan, för den har berört mycket. Men jag måste säga att det är, även i vårt fantastiska land där vi gör så mycket rätt och vi har fantastiska arbeten, men det tycker vi alla på Skanska. Men det jag ser i ett längre perspektiv är ett samhälle som på ett helt annat sätt jobbar med cirkularitet. Mm. Och det tycker jag, vi har liksom bara pratat runt det här hela tiden. Men vad kan vi göra mer? Förutom allt bra vi gör idag, hur kan vi gå ytterligare
ytterligare vidare mot cirkularitet. Då måste det till politiska styrmedel mycket kraftigare än idag. Då måste vi på något sätt få upp värme, eller värdet på så att naturresurser, koldioxidfrågan beskattas efter den miljörisk då faktiskt i längden kan utgöra. Så, eller rättare sagt, vilket då i förlängningen kommer att skapa så mycket möjligheter. Och det är det som är kul, ja, vi pratar arbetstillfällen också såklart. Ja. Mikael, du vill komma in? Ja, nej, men alltså det finns funnits, eller finns en oförtjänt kritik som riktas mot förbränningsanläggningarna och energiåtervinning. Jag tror delvis beror den också på hur branschen själv har valt att kommunicera. Man säger så här, sopor är oönskat och så är man beroende av sopor. Då är man ju så beroende av det oönskade, då blir man själv oönskad. Så att, lite så här, kommunikationsutmaningar finns det väl kanske där. Och samtidigt säger man sig, vi har full koll på allt man bränner. Vi vet precis vad som kommer ur skorstenen. Då frågar hur många av de 146 000 kemiska ämnen som är registrerade i REACH har ni koll på? Ja, en promille. Så alltså, där finns ju en hemläxa att göra. Sen tror jag inte heller man ska för liksom inte vara helt överens här. Alltså, så finns det den här onyanserade kritiken. Ni är beroende av det här. Ni köper avfall. Den går ju alldeles för långt. Men man ska inte bortse ifrån att så man påverkar incitamentstrukturen. Nu finns det utredningar gjorda visserligen av sådana experter som står energiåtervinningen väldigt nära, men man ska inte bortse ifrån att man påverkar incitamentstrukturen. Och jag tycker det är, givet att man har full kontroll och man avgiftar och importerar, så det är miljömässigt bra. Det kan man visa i rapporten, att det är stora, där miljötjänsten ger en stor samhällsnytta. Men det kan inte heller vara så att svenska energianläggningar ska ta hand om hela det europeiska avfallet. Utan det måste ju man bygga ut system för materialåtervinning och energiåtervinning i hela Europa. Sen är det en övergångstid och sådär. Men man kan inte bara... Och det säger inte ni heller, men det är försvar mot kritiken mot importen. Men vi påverkar incitamenten och juryn är ute i hur det ser ut om 5 år och 10 år. Och det beror på hur snabbt vi får elektrifiering av systemen. Biobränsle från skogen beror på annan användning av skogsbioråvara. Någon dag får vi en sån bra materialåtervinning så att det kanske blir lite knapert med inflödet och så. Det är en bra bit dit, men ändå. Svaret på de här frågorna kommer variera över tiden. Och det gäller att tänker jag så här, man måste vara väldigt självreflexiv och självkritisk och fundera på som kommun vad man gör på bästa sätt med så god framförhållning som möjligt, istället för att som båda lägen har gjort kritisera varandra. Och även där tycker jag att materialsidan måste också fundera mer, och alla måste hjälpas åt att sätta ansvar uppåt. Alltså, vi säger producentansvar, då tänker vi det här insamlingsansvaret, men den yttersta producenten är den som producerar någonting och sätter det på varan från början. Såklart. Och där har alla varit för slappa, helt enkelt. På avgiftningen till exempel. Nej, men jag tänker faktiskt på det vi har varit på i flera gånger, vart man ska börja någonstans. I Helsingborg så kommer fjärrvärmen från 95% återvunna energikällor, industriell spillvärme, en del från energiåtervinning av avfall och sådär. Det är 0,5% som är fossila bränslen, bara när vi startar pannorna i princip. Det är en fantastisk uppvärmningsform. Och vad det gör det är att vi kan använda lågvärdiga energier istället för att använda el för uppvärmning. För elen ska vi använda för andra saker, elektrifiering och så. Det är ju jättebra. Man måste ha med sig den dimensionen också. Man måste ha med sig avgiftningen som sker när vi faktiskt tar tillvara på avfall som inte går att återvinna på något annat sätt. Men grejen är precis som du var på, Mikael. Vi borde göra det här i England. Det är där vi borde vara och hjälpa dem med våran kunskap. Vi håller ju på att polera på den svenska mässingen tills vi snart har nått ner den. Så istället för att vara ute och hjälpa andra med det här. Vi är i Stoke-on-Trent nu och hjälper den kommunen med att bygga upp fjärrvärme. Vi sitter på liksom deras sida, förhandlingsbordet mot de leverantörerna. Och de behöver ha massor med hjälp, inte med tekniken, utan hur man bygger upp fjärrvärme som affärsmodell. Hur man övertygar politiken och så vidare. Och så vidare. Det är otroligt spännande. Och miljönyttan av att bygga en energiåtervinningsanläggning där de tar tillvara på energin är ju enorm. Idag har de en gammal skitanläggning där de häller upp avfallet och det går bara rakt upp i skorstenen. Där borde vi vara. Finns det fler exempel på detta, Peter, Anders?
där vi exporterar vår kunskap kring energiåtervinning kontra kopplat till energi? Alltså vi gör det alldeles för lite. Det finns många försök till initiativ, och tyvärr tror jag en av hemskåvorna är ju att vi är kommunalt ägda. Liksom det är inte riktigt i det kommunala uppdraget att hjälpa till i England, kan man tycka. I Helsingborgs fall så har de stöttat oss till 100%, för de minns att vi måste vara där och hjälpa till att lösa deras problem och inte bara ta hit deras avfall. Sådär. Men det borde hända mycket, mycket, mycket mer. Men här borde ju lite statliga och politiska initiativ kunna kicka igång den know-how-exporten i England. Ja, och det pågår ju kanske då inte till England. Det är väl inte det vanligaste biståndslandet där vi... Men vi har ju långtgående samarbeten med Kina och Ryssland och länder söder om Sahara och sådär. Så att det finns ju en organisation för att både exportera tillsyn och tillståndskunskap, alltså miljöadministration och teknik, och det är ju många andra som ägnar sig åt det också. Vi kanske har mer den administrativa delen, hur man hanterar miljötillstånd och affärsnyttan får komma in också enligt andra, så det är viktigt att det perspektivet finns med. Mikael? Men det finns ju två sätt som... Alltså det bränns ju väldigt mycket som inte skulle brännas, av, som vi har varit inne på, av olika skäl då, och det måste man kunna hjälpa till på. Men om man identifierar den samhällsnyttan som finns i förbränningen, man istället för att elda något fossilt och man avgiftar och sånt och tittar på det här, då, det finns det två saker som faktiskt gynnar materialåtervinningen. Det ena är ju att om man tar betalt för den här så blir det dyrare att gå neråt i trappan, och det gynnar materialåtervinningen. Och det andra är ju att företagen som har energiförbränningsanläggningar ställer krav på vad man tar emot och vad man inte tar emot. Då tvingar man också fram en slags sortering eller ett ansvarstagande uppström. Så, och där går det säkert att göra väldigt mycket mer. För att då genom energiåtervinningsverksamheten ytterligare gynna materialåtervinningen. Så där tror jag det finns ganska mycket att vinna på ökad samverkan också mellan branschorganisationer. Reflektion från oss, och sen frågar vi upp några publikfrågor innan vi ska sätta punkt. Varsågod. Vi pratade ju kort om detta med klimatneutrala hus innan, och det kan man faktiskt binda in i ditt resonemang en hel del, även om det verkar långsökt. För mig är det inte det. För jag tänker så här att vi i byggbranschen har en ganska stor roll att börja använda återanvänt material, så att säga, och återbruka mycket, mycket mer. Återanvända ännu mer än vad vi gör idag. Och det är inte en dans på rosor, det kan jag bara säga. Utan då helt plötsligt så ställs svenska regler, SE-märkningar, kvalitetsstämplar etc. mot det här fina incitamentet som vi vill jobba med för att få fram klimatneutrala hus. Och jag skulle vilja att man jobbade mycket mer med att få bort de hindren, så att man premieras i att använda den typen av material i byggbranschen igen. Det hade varit toppen bra för, tror jag, alla här. Har vi några politiker i rummet? Då vågar jag inte sträcka upp handen i detta läget kanske. Ja. Vi behöver lite mer styrmedel, lite mer drag draghjälp kanske man kan säga. Frågor från publiken? Har vi en handmikrofon? Anna? Var har vi Anna? Kommer den. Tack. Ja, hej, jag heter Lena Lundberg och jag kommer från en branschorganisation, Innovations- och kemiindustrierna. Innovations- och kemiindustrierna, så våra företag tillverkar ju plast och plastprodukter. Och något som jag saknar i den här diskussionen är att vi oftast pratar väldigt smalt. Nu pratar vi om energiutvinning då. Och då ser man ju bara plasten som ett problem. Men vi använder ju plast för att det spar resurser. Och skulle vi sluta använda plast idag, då skulle energiutgången och koldioxidutsläppen öka med ungefär 60%. Och det här måste man ju också ta in i beaktan när man börjar prata om att minska användningen. För det är en sak om vi pratar om att få bort det och att vi ska öka återvinningen, för det är ju helt riktigt. Men om vi bara börjar fundera på liksom, ja, men vi slutar använda plast, då blir det väldigt bra, för då gör vi fossilfria. Och då måste man ju få in liksom hela det här liksom tänket på hela livscykeln. Så att, hur kan vi få in det i diskussionen och i, liksom i vägvalen, tycker ni? Så att vi inte gör fel i det här. Du undrar säkert fler, ja. Öka fossila utsläppen med 60% om vi skulle sluta använda plast. Så ja, så är det. Och var kommer den siffran ifrån? Det finns en väldigt omfattande studie som jag kan skicka sen. Och den gäller ju för liksom användningen av plast i Europa. Men det är ju liksom inte så konstigt. Vi använder ju plast för att spara resurser. Om man tänker på glasflaska kontra plastflaska till exempel. Det är ett ganska
enkelt exempel. Reflektioner? Matsvinn är ju också en sån där att en bra förpackning hindrar ju matsvinn, så att det väl, ligger väl säkert där också. Men jag tyckte Mikael gjorde den långa kopplingen här när du pratade om det här, liksom hur vi ska tänka i alla steg och att det går liksom inte bara att snäva in sig på en fråga samtidigt utan ta helheten och innan vi, när du pratar om biobaserad plast. Vill du tillägga någonting, Mikael? Nej, men jag tycker vi pratar om det, om det, och det är ju tur att ingen säger att vi ska sluta använda plast. De där siffrorna kan du snurra runt med. Men jag modererar själv ett samtal i morse där din chef var med, och med mikrofon, inte kniven mot strupen, mikrofonen under munnen i alla fall, så höll han med liksom, det finns faktiskt onödig plastanvändning. Jag vet inte, hur många här tycker att vi använder plast ibland i onödan? Räck upp en hand. Ja, tycker så. Hur många här tycker att vi ska fortsätta bygga in kemiska ämnen som en enig forskarkår konstaterar är giftiga, alltså cancerframkallande, mutationsframkallande, reproduktionstoxiska i produkter som barn använder? Är det någon som tycker att det är en bra idé? Nej. Men ganska många i kemiindustrin som jag träffat de senaste 20 åren tycker det. Jo, du ska bara veta. Du ska bara veta. Läs era remissvar till exempel. Ja. Det blir lite spänstigt här, det är härligt. Nu ska vi se, vi har fler frågor. Upp med en hand. Rustan från Sysav är redo. Tack. Andreas Lagerblad kommer från VEA Syd. Och det med avfall är ju, gå in lite inom... Lite högre upp med mikrofonen. Okej. På VEA-sidan så jobbar vi mycket med att ta vara på restprodukterna från avloppsslam, till exempel producera biogas, ta vara på biogödsel, titta på fosforutvinning och så vidare. Och vi i Sverige är väldigt framgångsrika när det gäller energiåtervinningen och hög energiutnyttjande från det. Men hur tittar vi på restprodukterna efter förbränning? Hur tar vi vara på de restprodukter som finns där? Finns det möjlighet att utvinna med där? Tack. Peter eller Anders eller båda två? Ja, jag kan börja. Alltså den ena, vi har ju två restprodukter kan man ju säga. Det ena är flygaskan och det andra är bottenaskan eller slaggen om man kallar det så. Flygaskan är ju egentligen ett koncentrat kan man säga av alla farliga ämnen som finns i allt det vi matar in i förbränningsanläggningen. Och det är ju ett effektivt sätt att ta hand om de kemikalierna och tungmetallerna och allt vad det är och få dem koncentrerade. Tricket sen är att hitta sättet att få dem tillbaks, de vi vill ha tillbaka som råvaror i kretsloppet. Ja. Det är ju en utmaning. När det gäller bottenaskan så är det ju fortfarande för oss ett stort problem att vi får in oerhört mycket i det här brännbara restavfallet med små metalldelar till exempel. Och inte minst icke-magnetiska metaller som vi liksom får sortera ut efteråt. Låta den här bottenaskan ligga och stabilisera sig ganska länge. Men den går att använda som konstruktionsmaterial. Sen handlar det om att skapa ett förtroende för att det här är en stabil produkt som inte lakar över tid och så. Och där har vi en del utmaningar kvar att jobba med i branschen. Men den är användbar och den används gärna i europeiska länder betydligt bredare än vad vi gör i Sverige. Så att här finns nog en mognadsresa framåt att vilja och våga ta hand om bottenaskan. Och det ska vi vara kompetenta också till att se till att den är säker innan. Mm. Vill du tillägga något annat? Nej. Nej, ni samspråkade där. Vi hinner en kort snabb fråga till innan vi stänger för detta seminarium. Kort fråga. Monica Bobolds från Karlstad Energi. Tycker ni att energibolagen ska vara ansvariga för uppströmsarbetet? Alltså inte bara återvinningsdelarna utan även design och användarperspektiv och så av produkter? Tack. Absolut. Självfallet. Precis som man gör på vattensidan. Vattenreningsbolagen och så vidare jobbar väldigt mycket uppströms för att man vet att reningsverket inte klarar att ta hand om allting. På samma sätt skulle jag vilja att energiföretagen är med och jobbar mycket, mycket mer uppströms. Inklusive det här med miljögiftsperspektivet. Och för den som undrar så har jag datum full med exempel på hur kemiindustrin argumenterar för att vi ska fortsätta använda eftalater som DHP som är reproduktionstoxiska eller bromerade flamskyddsmedel. Man skriver brev till rektorn för Uppsala universitet och ber om avskeda forskare och andra sådana saker. Det är CEFIC, din europeiska branschorganisation. Och så att där finns ett stort problem och där behövs det röster från offentliga sidan och företagen.
Anders och Peter, ni får sista ordet här. Jag har ett bättre förslag faktiskt. Och i Helsingborg är det så att det finns ett avfallsbolag och så finns det vi som ett energibolag. Då. Och det är jättebra tycker jag att separera där. För de har som mål att de ska ha zero waste eller skit lite som de säger. De jobbar med att få bort avfallet i det stora hela. Och ska man sitta både om förbränningsanläggning och samla in så blir det en intressekonflikt där tror jag. Så det är en, tycker jag, en smartare lösning. Peter? Nej, jag håller med. Jag tycker vi ska ta ett ansvar och det handlar mycket om samarbete och dialog och prata med varandra om hur gör vi det lättare för varandra att göra bästa möjliga. Rustan som går med mikrofonen, han plockar dit de som läser produktdesign i Malmö och som vi samarbetar med högskolan för att få nästa generation produktdesigners att tänka mycket längre och förstå lite grann våra utgångspunkter och möjligheterna att ta hand om. Och det är bara ett litet exempel, men generellt tycker jag konkret att vi skulle jobba mycket mer tillsammans än vad vi gör. Mm. Absolut. Mm. Slutåret, samarbete. Det har vi ju pratat en del om här och vi behöver trycka på utifrån våra egna plattformar. Tack så mycket Ingla från Naturvårdsverket. Tack så mycket Mikael Karlsson, Åsa Togrö från Skanska, Anders Östlund från Öresundskraft och Peter från Sysav. Och tack Katarina. Tack så mycket. Nu springer jag.